programmet presenteras av BMW 11 laddbara modeller 2020. På väg till Salems GK. Ska spela golf med kanske Sveriges mest uttråkade människa just nu. Vi ska få se vem det är. Karin Frick, Sveriges uttråkade, mest uttråkade människa, kallar jag dig i påan. Hur mycket sanning ligger i det? Alltså det är så mycket sanning i det, Johan. Alltså jag är så... Hur många sändningar gör du på ett år egentligen? Oj, alltså det är väldigt olika. Olika från år till år. Då. Ja. Så fråga mig om någon månad så kanske jag inte är lika uttråkad. Nej, jag får se. Men du, vad skulle du göra på Allsvenskan i OS då? Programledare. Mm. Så det är många sändningar vi pratar om. Ja, det är många sändningar. Men är det bra för golfen då? Det är ju bättre för golfen än vad det har varit tidigare år. För då har det inte varit sådär att man hinner spela så himla mycket. Salems GK ser ju fint ut, strålande väder. Hur många slag vill du ha? Hur många får jag? Kan få ett par hål. Hon spelar egentligen på singelhandikapp. Nej, det gör nej, okay inte. Då. Nu ska inte du ljuga. 14,5. Okej. Okay. Ettan, jättebra hål. Vi är i ruff och bunker, Karin och jag. Så du spelar safe ut till höger och jag fick lägga mig kort vattnet. Lite strategi. Bra inledning. Vad tycker du om att börja med par fem hål? Ja. Ja, det är kul. Får man slå lite? 343 meter. Ja, härligt. Och ett upp, Karin. Det kändes enkelt. Du startar starkt, va? Ja. Perfekt. De där bunkrarna man ser är greenbunkrar. Det går väl för det, va? Alltså ingen kommer ihåg en seger. Ja, precis så är det. Den kommer man ihåg därför. Vad är liksom din standard story hur du kom in på sportjournalistiken? För du är ju idrottare från början, va? Ja, men det är jag. Jag är ju gammal tennistjej. Ja. Så att det är, och sen uppvuxen i en familj som tittade på all sport liksom. Men tennis och pingis var det från början. Gymnastik lite grann, så här, gick mycket på händer och sånt. Ja. Men tennisen är det ju. Så att jag spelade ju, vi var ju på elitnivå. Och så spelade jag i USA ett år på college. Ja. Så kände jag liksom bara att... Även om man inte själv blir proffs. Det är väl så. Alla som inte blir proffs blir sportjournalister. Mm. Men så kände jag bara att jag hade så mycket erfarenhet av sportvärlden och alla, liksom alla år som man ändå har hållit på. Så jag älskar ju sport. Så jag vill hålla på med det. Jag känner att nu tar jag fram chickensticken här. Jag kommer att putta från fågeln. Ja, det kan jag också. Topp tre sporter som fan, alltså att titta på. Mm. Ja, men tennisen ligger mig varmt om hjärtat såklart. Älskar handboll. Mm. Men sen är det jämnt. Alltså, det är, friidrott kan vara fantastiskt att titta på, ja, tycker jag. Men hockey, fotboll, allt. Det blir en lång lista. Allt, men om det blir det. Ja. Men handboll tycker jag är kanske den bästa tv-sporten. Ja, vad roligt. Spännande. Mm. Vad. Det var ju topp tre att utöva själv då. Jag ligger väl tennisen, eller har du släppt tennisen? Nej, jag spelar lite grann. Ja. Jag tycker inte det är lika kul längre som det var för. Paddel är jättekul. Är det nummer ett nu eller? Jag tycker nog att det är roligare än tennis. Ja. Paddel, golf och tennis får jag nog säga. Bra, golfen kom med. Ja. Här har vi ett läckert litet hål, 10. Kort hål efter kiosken och så ställs det frågor om ens golf. Hur viktigt är det att byta pegg i håret? Nej, men det är inte så viktigt. Men den här är så himla sned.
Så varje gång jag ser Pegga så tar jag... Har du en plastpegga i håret? Snyggt är det. Visst är det? Det är, bästa... det är golfigt. Det är bästa stället alltså. Ja. Och två upp till dig. Ja. Det är en sån här tråkig mitt på grön, tror jag. Och den får du rikta mot grin och zooma, tror jag. Oj, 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 oj. Snyggt. Nästan lite puls. Ja, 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 visst, det var ju pulsläge på den. Planen var ju att träffa ungefär här. Skulle den rulla liksom så? Men man ser var bollen ligger, så den måste ha gått väldigt nära. Vilken härlig träff. Oh. Du, jag tänkte på det. Vilken är det bästa sportljudet, tycker du? Sportljudet? Ja. Bowling. Ja, oh, bra. Han där framme kommer gå för det. Karin går för det. Jag gillar inte att fega. Det är så tråkigt. Åh, den är god alltså. Bra golvslag. Den är tunn, men den funkar. Kan den också studsa den? Jag vet inte Karin om än, men det är ju vinst av hålet. Det är tre upp. Är det? Ja, den är out. Vad spelade du din golf när du växte upp? I Jönköping, på Jönköpings golfklubb, eller Kättelstorp. Ja. Så det var liksom hela familjen spelade, jag har en storbror som spelade. Man cyklade till golfen eller man åkte dit, gick 6 hål, 9 hål. Ja. Så satt man hem en fredag kväll, käkade middag. Så jag älskade det, så himla mysigt. Jag är faktiskt fortfarande medlem där, för jag var inte. Jag såg brickan där. Ja, den gamla brickan. Nej, men jag älskar att spela där. Ja. Och sen så... Vad har du för favoritbana i Sverige? Den där är ju kanske liksom... Det är ju så mycket hjärta och barndom, så det är väl det som gör att man... Den är ju väldigt fin. Men Ullna är fin, alltså Brohå. Vidbynäs tycker jag är rätt trevlig. Bråviken tyckte jag var rätt fin. Nej, den är jättetrevlig. Ja. Sen Visby. Mm, bra. Mm. Då har du satt upp den? Ja. Sätter pressen här på sköld. Ja, tre, fyra upp, sex hål. Och... Jag måste börja göra någonting nu. Det fixar du. Jag tror att du bara ligger och smyger i vatten här. Finns det temperament där inne någonstans eller? Hur många rack har du pajat? Där kanske något när jag var yngre. Men då hade jag faktiskt ganska dåligt humör på tennisbanan. Men det var ju bara mamma och pappa bara, antingen skärper dig eller så åker vi inte runt och tävlar. När du sa Karin är du helt dum i huvudet, då börjar man, nu finns det hopp. Men jag gjorde ju som dåligt klart. Bra, jag tar ett hål tror jag. Jag har 3-4 puttar på mig därifrån. Bra. Karin har Dormi va? Mm. Så nu måste jag vinna allt för att dela. Men det gör jag så gärna när du är så snäll och visar mig i Salem. Eller hur? Trevligt har det varit, den här banan. Har det varit, säger jag. Det är inte slut än. Nej. 245. Till vattenkanten. Ja, typ. Eller 250. Ja, okay. Gav du mig precis fel mått till vattnet? Nej, jag ångrade mig. Jag vill inte att det ska finnas någonting att skylla på. Nej, okej. Okay. Bästa sportdoften då, Karin? Ja, det är inte ett hockeyomklädningsrum i alla fall. Det är gudarna att veta. Som jag är tennistjej. När det öppnar ett bollrör. Oh. Nya bollar. Ja. Oh. Det tycker jag är... Den kunde man vänta sig, men det var ändå ett bra svar. Ja. Okej, okay, govänner. Läget är följande. Från färgbunker i vattnet från mig. Karin puttar för par. Ja, så snyggt par också. Härligt, 5-3 Karin Frick. Här kommer en luft high five också. Är det här det största som har hänt i din karriär? Absolut, i alla fall i år. Ja, men det gjorde ingenting. Det är den där babydrönen igen. Bra par. På ditt programlederi, men det är någonting väldigt trevligt även när du berättar om hur hålet ser ut. Hej, välkomna till hål 18 som då är en par 4, handicap 7. Och då för dig Johan så har vi 287 meter. Ja. För mig 232. Där du har vatten till höger. Det är ett väldigt fint hål. Väldigt fint hål och finns inget slag man gillar på det. Precis. Mm.
Hur ska du spela det? Jag kommer försöka gå med min driver. Ungefär där de står, eller mot bron där borta. Modigt. Jag kommer spela aggressivt, Johan. Du sa mot bron, den är som mot bron. Arton spelade på Salem. Underbart. Ja, underbart. Karin vann allt. Men det var väl bra. Jag är en snäll värld liksom. Jättetrevligt spelare med Karin, världens enklaste, härligaste människa såklart. Salem jättefin, solen sken. Perfekt dag. Bara mitt spel som suger. Tyckte du om det här klippet? Visa dig med ett klick. Och kom ihåg att prenumerera på den här kanalen.